matcha ett vågtack. Ja. Coolt. Mannen i kassan heter Dataspels Fredrik. Lång påse för den. Vi har ingen aning om vem mannen i bakgrunden är, så vi har valt att kalla honom Knut. Det är otroligt många som träffas på nätet genom nätdejtingsajter eller nätspel. Och antalet bara växer och växer för varje år. Var det lika skönt för dig som det var för mig? Ja. Men du, vad säger som att träffas i verkligheten? Ja. Nu åker vi in. Inne. Ah!
you sleep next to me. I still feel your touch in my dream. Forgive me my weakness. P.S. Kvinnliga spermier överlever längre än manliga spermier. But I don't know why. Without you it's hard to serve. Använd kondom så slipper dina pojkar lida. En spermie är cirka 0,05 mm lång med svansen inräknad. Och det kvinnliga ägget är ungefär 0,2 mm i diameter. Vid analsex får du tänka på att du måste ha extra mycket glidmedel. Annars kan det hända otrevligheter. Din morfar gör det oftare än vad du tror. I antikens Grekland ansågs det vara fint och var mycket vanligt med homosexualitet. Använd kondom så slipper dina pojkar lida. I still hear your voice when you sleep next to me. I still feel your touch in my dream. Forgive me my weakness, but I don't know why. Without you it's hard to survive. 'Cause every time we touch I get this feeling, and every time we kiss I swear I could fly. Can't you feel my heart beat fast? I want this to last. Need you by my side. 'Cause every time we touch. Your arms are my castle, your heart is my sky. They wipe away tears that I cry.